Så här installerar du era 100 hörnfäste. Först, låt oss kolla de medföljande tillbehören. Två plugg, två väggskruvar, ett högtalarskruv, två skruvskydd och en insektsnyckel. Här är verktygen som behövs för detta jobb. Nu ska jag förklara hur man märker och borrar på olika väggtyper. Börja med att använda vattenpasset för att kontrollera väggfästets inriktning. Markera sedan skruvhålen som förberedelse för borrning. Så här borrar du i en gipsskiva Använd 8 mm gipsskiveborr med 35 mm borrdjup markerat av en tejp. Borra sedan hålen och stanna vid det markerade djupet. Efter borrning, sätt i plugg för att stödja väggskruvarna. Nu går vi vidare till att borra i en träregelskiva. Använd en 4 mm träborr med 45 mm borrdjup markerat med tejp. Börja borra hålen och stanna vid den markerade djupet. Ingen pluggar behövs för detta. Träreglarna kommer att fungera som stöd för väggskruvarna. Sist men inte minst, så här borrar du i en betongvägg. För denna ska vi använda en 8 mm murborr med 35 mm borrdjup. Borra väggen till den markerade djupet. Till skillnad från gipsskivan måste vi sätta in plugg för att stödja väggskruvarna. Nu går vi vidare med att fästa högtalaren på väggfästet i upprätt position. Placera först strömkabeln i position på väggfästet. Nästa! Säkra väggfästet på väggen med de medföljande skruvarna. Täck sedan skruvarna med de medföljande skruvlocken. Anslut högtalaren till strömkabeln och placera den sedan ovanpå väggfästet. Du kan rotera högtalaren till önskad vinkel. Sist men inte minst, fäst högtalaren på plats med den medföljande högtalarskruven. Du kan också montera väggfästet upp och ner. Så här gör du. Börja med att säkra väggfästet. Upp och ner med de medföljande skruvarna. Täck sedan väggskruvarna med de medföljande skruvlocken. Anslut sedan högtalaren till strömkabeln. Rotera sedan högtalaren till din önskade vinkel. Till sist, lås fast högtalaren med den medföljande skruven och du är klar.